Kangarn är en del av Sveriges historia sedan 1880. Vi har ett arv i det svenska jordbruket och genom vårt arv har vi en kunskap inom frågor som rör odling, djur och natur. Kangarn har tillsammans med EG i ett projekt som pågick i 2,5 år implementerat en ERP-lösning som bygger på Microsoft Dynamics AX 2012 R3. AX använder vi till all masterdata, varuförsörjning, ekonomi och viktiga affärstransaktioner till våra olika kanaler som e-handel och butik. Vi behöver även ett system som stödjer vår omnikanalstrategi. Vi möter våra kunder i olika kanaler, e-handel och butik, och då behöver vi ett system som skapar de bästa förutsättningarna för att möta våra kunder. En av de viktigaste områdena för EG är retailområdet, och vi har byggt vår branschkunskap genom att göra många implementeringar för retailkunder. Och vi gör det genom att vi implementerar stöd för huvudkontorsprocesser såväl som butikslösningar. Vi har haft mycket utmaningar inom olika processer. Och vi har haft en hel del anpassningar som har gjort att vi inte har kunnat utveckla affären i den takt vi har velat. Tidigare var masterdatan inte samlad på ett ställe, utan vi fick arbeta i olika system för att få den att flöda. Och i och med Microsoft Dynamics AX så har vi samlat all grunddata på ett ställe och förser alla andra system. EGs konsulter har bidragit med sin verksamhetskompetens i kombination med djup AX-kompetens. Och angårdens medarbetare i projektet har gjort ett fantastiskt arbete med sin kunskap och sitt engagemang i att sjösätta ett ERP-system i världsklass. Syftet och målet med ett nytt affärssystem är att vi ska skapa mer tid åt kunden, att frigöra tid och även att vi ska ha rätt vara på rätt tid på rätt plats. Och såklart också en attraktiv arbetsgivare där vi har moderna system att arbeta i. Ett område som är värt att lyfta fram är test. Där lade vi väldigt mycket tid att testa lösningen end-to-end. Vi hade en starkt uttalad nollfelsstrategi, och det har bidragit till att vi gick live med endast 4 kända fel i lösningen. Och bara några månader senare, 0 fel. Och jag tror att det är få om något projekt som har lyckats med detta tidigare. Och detta är vi riktigt stolta över. Vi har haft ett mycket bra samarbete med EGs projektledning och konsulter. Ett stort fokus på kvalitet och att leverera i tid. Lösningen är live och den fungerar mycket väl i vår verksamhet. Arbetet nu är att säkerställa att vi arbetar enligt de nya processerna. Men även att se på de delarna som vi ännu inte utforskat. Just för att få ut det maximala värdet i verksamheten av vårt nya affärssystem. Kangarn har på kort tid förbättrat kundupplevelsen och vi har fått mer tid åt kunden i butik. Vi har utökat funktionaliteten i kassan, framförallt för lagerkorrigeringar, men även kundorderflödet och varupåfyllnaden. Samarbetet med EG har både gett oss en säkrare och bättre kvalitet framåt. Och det säkrar både Kangarns position och framdrift på marknaden.